Ja, mycket mer spännande än så här kan det ju knappast bli. Per och Alexej, den här frågan kan avgöra hela tävlingen. I vilken stad ligger den spanska ridskolan? Vi kopplar bort Alexej. Per, din tur att svara. Jag svarar Wien. Och du svarar rätt. Mycket bra, Per. Över till Alexej. Per har svarat rätt. Ja. Vad svarar du på frågan, var ligger den spanska ridskolan? Mitt svar är Madrid. Ja, det skulle man kunna tro, men den ligger i Wien, Alexej. Och vi har en segrare därmed. Per har vunnit, han svarade rätt. En sekund. Ja. Du missuppfattat mig helt och hållet. Nej, jag hörde Madrid. Det är sant, men du hörde Madrid, men jag menade Wien. Ja, det är inte lätt att veta vad du menar när du säger Madrid. Okay. Så tror man ju att du menar Madrid faktiskt. Va? Jag är ledsen, men jag menade Wien. Jag skrev Wien, det är rätt svar. Du har skrivit Wien där i pappret? Ja. Och svarar Madrid? Ja, det är bara slump. Alltså, det är fel. Och det är fel. Och det hörde rätt, men jag menade Wien. Och det är kunskapsprogram. Alltså, det är viktigt att man säger vad man menar. Och jag menade Wien. Jag är säker. Jag menade Wien, men jag menade Madrid, huvudstad Spanien. Det är inte rätt svar. Nej, just det. Och därmed har vi en segrare. Ja. Välkomna ut ur burarna. Grattis, Per. Vänta lite en stund. Blommor och check. Ja, det är bara att gratulera. Tack. Här kommer den största check du någonsin har fått. Vänta. Tack så mycket. Det var verkligen jämnt och det var spännande. Vi tackar naturligtvis er där hemma. Vi tackar dig, Alexej, så mycket. Och kan vi vänta lite grann, men det här är inte färdigt. Jag har inte förlorat. Ja, du svarar Madrid och då förlorade du faktiskt eftersom han svarade. Ja, men du vet att det var fel svar Madrid. Ja. Du vet att Wien är rätt och jag menade Wien. Det hjälper ju inte vad du menar, utan det är det du säger. Jag växlade det. Det är riktigt svar Wien och jag menade Wien. Mm. Till och med jag såg att Per var inte säker själv. Men Per svarade rätt och du svarade fel och du avgjorde tävlingen. Han var inte säker. Nej, men han svarade ändå rätt. Men jag är 100% säker. Jag vet exakt var spanska ridskolan ligger. Ja. Kan du adressen? Ja, det ligger i centrum. Var ligger det? Ja, i centrum. Det är centralt i Wien ligger. Ja, jo, det håller jag med. Och det vet jag. Ja, det vet jag. Och Wien, det är rätt svar och jag har skrivit fint. Alldeles rätt. Ja, och jag skrev fint. Det var det vi var ute efter också, rätt svar och vi fick fel svar. Jo. Nej, det var inte fel. Du lyssnade inte riktigt. Jo, jag lyssnade väldigt noga. Nej, och du sa Madrid. Nej. Jag är väldigt förvånad att du liksom behandlar mig på det sättet. Ja. Nej. Ja. Ja, det är rätt. Jag beklagar att du uppfattar det så. Och jag accepterar om vi gör om det eller vi delar det här. Vet du vad vi kan göra? Pengarna för min del, det är inte så viktigt. Nej, det förstår jag. Det måste vara rätt. Vet du vad vi kan göra? Du kan gå in i kontrollrummet och så tittar du på programmet så kan du se hur det gick till när du svarade fel. Ja, men då är det kört. Då är det kört, ja. Ja, men jag accepterar inte. Jag accepterar inte helt och hållet. Det är faktiskt kört. Nej, jag accepterar inte. Välkomna tillbaka nästa gång. Får se om Alexej sitter kvar i buren då. Jag vet inte. Tack, Kalle. Tack, Kalle. Ja, då var det dags för lucköppning, Ingrid. Välj en siffra nu mellan 1 och 9, är du snäll? Okej. Okay. Och har du tur nu så kan det bli en kryssning, förstår du? Oh. Ja, så det gäller att välja rätt. Får jag be om ett svar, tror du? Ja, varsågod. Då tar jag lucka nummer 5, tack. Nummer 5? Mm. Då öppnar jag lucka nummer 5. Nej, tyvärr. Så blir det ingen kryssning. Det blir badsalt. Nej, inte badsalt. Men jag hoppas du är nöjd ändå. Nej, det är jag du är inte. Det. Jag förstår att du är besviken, men så är spelets regler. Tyvärr så får vi... Spelets regler, säger du. Men som programledare så hör det nästan till din skyldighet att dubbelkolla med mig. Ja, jag anser nog att jag gjorde det. Är det verkligen 5 du vill ha? Om du väntar lite här nu så kanske jag kan få förklara hur jag menar. Jag kan inte göra någonting åt det. Spelets regler är sådana. Alltså, jag skulle säga så här. Jag har åkt ända ifrån Lidköping och hit. Ja, det är en bit åka dit. För badsalt och en handduk. Ja, men så... Hur kul är det? Ja, det är inte så kul. Jag tycker
tycker alltså att du borde ha frågat mig om det. Är du säker på att det är nummer 5 du vill ha? Men det frågar du aldrig. Bara skynda dig och ryck upp. Jag fick ju inte tänka. Orkestern spelar och... Jo, men publiken, det är klart, det ingår ju... Det surrar och pratar. Ja, det är ju liksom tävlingsmomentet som sådant. Det är ju så här tyvärr. Ja, ni vill stressa mig. Förlåt mig? Det var det gick ut på. Nej, inte att stressa dig. Att ni skulle stressa mig så jag skulle nej, ta nej, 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 inte alls. Nej, oh, nej. Ja. Nu måste jag gå över till Max faktiskt. Och Max, du har ju tillsammans med din skolklass... fått ihop pengar till en skolresa. Ja, men hallå, hur mycket blev det? 11 500 kronor. Alltså, ja. Du menar att det är färdigt med det här? Ja, det, tyvärr så är det det. 4 bollar ska vi gå bort och kasta då? Ja. Och du vet att det du kan vinna är en ryggsäck, ett ridspö, en basketboll eller cykeln. Mm. Vad satsar du på först? Jag satsar på ryggsäcken. Kör! Ah, nära. Jättenära var det. Ja. Då tar jag ryggsäcken igen. Okej. Okay. Miss igen, här har du... Och vad kör du på nu då? Basketbollen. Kör! Det var en bit ifrån. Rickard, om du provar med underarmskast så kanske det är lättare. Vad tar du nu? Jag tar cykeln. Aj, aj, aj. Synd, du vann ingenting. Tycker du inte det var kul att få komma hit till studion i alla fall? Nej. Inte? Varför inte det? Men när du sa prova trodde jag du menade att jag fick prova så här och då var det inte så noga. Då körde jag lite slarvigt, men sen så min fjärde boll, då skulle jag vara noga och då skulle jag ta det försiktigt. Men då skulle jag ju få välja och det kändes ingen bra att kasta under, så då ville jag hellre kasta över. Ja, men det var ditt val hur du skulle kasta. Jag gav dig bara ett råd. Jag sa inte att du måste kasta. Jag sa om du provar så här. Men det är ditt val hur du kastar och det är du som kastar bollen, det är inte jag. Jag tycker att vi går vidare i programmet nu och går över och tittar på tecknad film. Det är väl kul? Nej, det är det inte. Och vi har redan en som har varit med oss, Jürgen, som kan allt om statistik och allt om Patrik Sjöberg. Absolut. Hur kommer det sig att du har det intresset? Nej, jag blev intresserad av han när han var ett par år äldre än mig. Och såg det på tv och sen har det bara blivit så. Vi såg det på tv allihopa, det som inträffade på anrika Stockholmsstadion en varm junidag 1987 då Patrik Sjöberg skrev in sig i vår idrottshistoria genom ett världsrekord på 2.42. Det förändrade livet, antar jag. Ja, sätta världsrekord, då hände det saker. Det förändrade livet totalt. Du är höjdhopp. Det är många ungdomar sysslar med fotboll eller hockey eller annat. Varför blev det höjdhopp för din del? Jag gjorde också det. Jag spelade fotboll och basket. Men jag provade på höjdhopp och det funkade jättebra direkt och vann min första tävling och sen så bara det rulla på. Från den tiden har du naturligtvis en del polare och en del träningskamrater. Finns det några som har gjort bestående intryck? Ja, det var ju några stycken i min grupp som var hyfsade bra, men de räckte inte ända fram utan de droppade av en efter en, så att jag blev ganska ensam sen på slutet. Mina damer och herrar, jag ber husbandet målgruppen att spela in nästa gäst i programmet. Varsågoda. Välkommen Mikael. Tack. När träffades ni första gången? Vi träffades i 9-10-årsåldern. Varför? För vi höll på med friidrott, eller vi sökte oss till idrotten då, så där träffades vi. Vad hände med er relation? Varför blev det ett uppbrott i det? Vi får gå tillbaka ända till en tävling vi hade när vi var i 11-årsåldern. Då var jag var lite snäppet före honom i utveckling och lite bättre. Men han låg med hack i häl och flåsade mig i nacken hela tiden och jag kände lite stress av detta. Men så var det precis i slutskedet av tävlingen så fick han till ett så här flaxhopp och då vann han tävlingen på det. Då tappade jag sugen. Näst högst i världen har han ju hoppat genom historien med sina 2.42. Näst högst. Du säger det själv, Ingvar. Näst högst. Nej, men det är ju en världsmästare. 2.42, det är ett hyllningsprogram. Ja, men det finns en. Då kan vi ta hit han som hoppade högre då och hylla honom. Men finns det ändå inget positivt att ta fram om Patrik Sjöberg?
Det är ju så här att det är ingen snack om saken att Patrik hade ju naturligtvis talang. Han hade talang, men han kanske hade talang för att hoppa 2,20, men han fick ut otroliga 2,42. Och den differensen är väldigt ovanlig, att du får ut mer än vad du har talang. Jag kanske hade potential för kanske 2,43, 2,44 och jag fick nästan inte ut någonting. Men 2,42 är ju världsrekord. Det går ju inte att komma därifrån. Det vet vi inte. Vad hade jag hoppat om jag hade fortsatt? Det får vi aldrig reda på. Det är lite tråkigt. Vad hade jag kunnat hoppa? Ja, men du pratar om talang, men han hoppade ju ändå 2,42. Vad är det då som gör att han gör det? Det var ju det här bordet som dukade bordet som alltid stod redo för Patrik. Jag hade ju inte det på samma sätt. Jag måste tyvärr avbryta det, Micke. Det var jättetrevligt att du kom hit. Men nu är det dags för vår nästa gäst. Är det slut nu? Hej, vi kommer från programmet Ursäkta. Det är några som vill be er om ursäkt. Okej. Kan ni tänka er vem det kan vara? Ja, det kan jag. Christer och Kristina. Och varför skulle de vilja be om ursäkt? Vi var med i en danstävling då och vi var ju det bättre paret, men de vann tävlingen. Vad var det egentligen som hände där på dansgolvet? Det var ju som så att Kristina och Christer dansade in i oss. Då kom jag i baktakt. Alltså jag dansade ju vidare. Det gjorde vi. Men sen åkte vi naturligtvis ur tävlingen. Vi kom ju absolut sist. Men var det en olyckshändelse den här knuffen? Oh ja. Ja, det är ingenting som vi överhuvudtaget har registrerat. Vi hade ingen aning om att det var så. Men Elisabeth, ja. Nu har det gått 7 år. Vad är det du vill höra, Elisabeth? En ursäkt för vår förlust och en ursäkt för att de vann. Då hade jag kunnat sagt, ja tack. Då kan ni få behålla bokalen. Kan ni förstå att Elisabeth reagerar så starkt? Nej, inte riktigt, eftersom vi har haft så mycket innan. Vi har ju dansat så många tävlingar. Vi hade så kul. Så nästan att jag skulle kunna unna i den här vinsten. Men det går inte. För vi är ju bättre. Men ni har ju ändå valt att komma hit. Vad hade ni hoppats på? Det känns ju som att vi gärna ska ha en ursäkt. Men den ursäkten har du fått. Nej, inte. Hur många gånger ska vi be om ursäkt? Ursäkt till att ni vann. Men om du nu känner så, Elisabeth, kan du inte ta emot den här ursäkten? Låta dem behålla sin vinst. Kanske till och med säga grattis till dem. Jag kan verkligen säga grattis om de erkänner att de borde ha förlorat. Ja, vi kommer nog inte längre. Vi måste gå vidare i programmet. Maria tar klart vid joysticken, på med ögonbindel och sen är det ditt jobb, Sven-Åke, att via tv-monitorn där sikta in kanonen så att ni träffar rätt. Det här hjulet kommer strax att börja snurra och ska ni ta er förbi och vinna så måste ni träffa det minsta hålet med ett utav skotten. Ja, kom igen, Maria. Har Maria uppfattat allt? Ja. Och Sven-Åke, du känner dig redo? Jajamän. Då börjar de 15 sekunderna nu. Ja, då går vi uppåt, ja, upp och skjut. Ja, nästa, ner, lite grann till neråt. Skjut. Vänster, skjut. Aj. Enkelt att konstatera, en miss av det röda laget. Poängställningen är kvar, vi går vidare till nästa moment. Jag skulle inte vilja säga att det är miss, för jag ser ju att det går exakt rätt här i monitorn. Och sen att Maria, jag vill inte skylla på dig. Naturligtvis inte. Nej, det kan du inte göra. Men varför flyttar den till vänster då när jag så höger? Jag ser ju ingenting. Jag litar helt enkelt. Men Sven-Åke, det är ju du som säger skjut. Men ja, det är jag som säger skjut. Och då tycker jag i monoten är att det sitter rätt alltså. Uppgiften var att få bollen i hålet. Bollen har inte gått i hålet. Jag uppfattade det att det var så faktiskt. Men Maria har ju styrt rätt. Och sen ser man att det blir en fördröjning mellan skottet där bollen försvinner ut i röret. Och då är det ju något tekniskt med den apparaturen där borta som inte riktigt är överens. Nej, jag vill säga det att jag tycker att vi måste faktiskt få göra ett nytt försök. Du vet att det fanns de som uppfattade att jorden var platt? Ja, det... De hade fel. Ja, fast ändå är ju den platt när du ser den på långt håll då, så att säga.
Läget är klart och enkelt att beskriva. Det blåa laget leder över det röda laget när jag nu gör mig redo att presentera nästa moment. Jag måste faktiskt få säga det här att vi har haft lite indicier här mot oss nu det sista. Vi hade dels att kanonen inte funkar riktigt som vi ser i displayen här på monitorn. Och att Maria eventuellt inte hängde med riktigt med den på grund av att det var det så att... Och så hjulet då framför allt och att det gick så väldigt mycket fortare nu när vi körde mot när det blåa laget körde. Och då är det naturligtvis lättare att få träffa, de går saktare. För vi hade ju, det är bara 15 sekunder vi har på oss att få iväg skottet till den här tavlan som snurrar så fort. Och det kändes, upplevde jag väldigt svårt. Och Maria, jag tror att det var så att du missade det i och för sig. Men jag vill inte skylla på det i alla fall. Sven, för det var lite grann förlåt att jag avbryter, men förutsättningarna har varit samma för de båda lagen. Programmet går nu vidare till nästa moment. Det är tråkigt, men jag förstår att vi måste gå vidare. Men jag lägger in en brasklapp med att det inte är mitt eller Marias fel. Det måste vara något tekniska missöden, så att, men vi går vidare. Ja, och nu är det spännande, Linda, för nu börjar dra ihop sig till sista frågan. Ursäkta, Annika. Ursäkta, jag avbryter, men vi har förberett en liten grej, grabbarna och jag här. Kan vi få dra den här in? Ja, vad ska jag säga? Varför inte? Okej. 3, 4. Om jag fick önska mig en grej så vore det att det läcker tjej som du skulle välja. Mig. Mig. Mig! Är sjungande Casanova, Linda? Ja. Det hade inte lätt. Men innan du väljer ska du få ställa en fråga till en av killarna. Vem blir det? Då skulle jag vilja fråga nummer 3. Vad vill du fråga honom? Jo, jag är en väldigt romantisk person och jag älskar att resa. Vart skulle du ta mig på för resa och vad skulle vi ha med oss? Vilken bra fråga. Jag är glad att du ställer den här frågan, Linda, för att... Jag tycker inte det är viktigt vart vi åker. Det viktigaste är faktiskt att du är med och att det finns en king size vattensäng dit vi ska. Oj! Wow, här var det pang på rödbetan. Frågan är om det påverkar ditt val. Jag väljer nummer 2. Nummer 2, Jerry! Linda, menar du inte, menar du nummer 2, menar du inte mig? Nej, nummer 2. Jag är inte riktigt med på de här siffrorna själv. Liksom. Linda har alltså valt Jerry, nummer 2. Men alltså, gillar du inte det här med vattensängen? Tyckte du det var, liksom, var lite för på? Eller var det liksom? Fast nu har vi inte tid för analyser. För nu är det nämligen så att turen har gått till Jerry ikväll. Ja, det så står jag bara inte. Om det bara handlar om tur så kommer ju liksom bara lotta istället. Så behöver vi inte sitta här. Kärleken är ett lotteri och vi har fått kvällens kärleksbarn. Varsågoda och ställ er vid pärmarna. Och för mig återstår då att säga... Sesam, öppna dig! Och här är de, kvällens kärlekspar, Linda och Jerry. Blommor här och champagne. Annika, och här har vi gyllene. Du måste bara få fråga Linda, ursäkta. Är du nöjd med ditt val? Nu vet du hur vi ser ut och nu vet du liksom... Är det grönt för dig eller? Mads. Jag tänker mest på Lindas bästa bara. Det känns ju helt, det blir liksom helt fel på fast något sätt. Fast nu måste vi gå vidare för nu är det dags att ut och resa. Här har vi väskor. Ha nu en alldeles underbar resa. Stor applåd! Tack.